Men det är ingen lovart läsituation, va? Ska vi se vad som händer? Jo, det är det. Kan de hålla på och dra dem hur långt de vill? Ja. Ja, nu stannar de, vet du. Tunicliff var ju lä, så de kan styra Leitnen hur de vill. Här kan de vandra, jävlar,